Svarten! Svarten är en gammal polare till Christer och han förestår den så kallade sambandscentralen. Svarten har nämligen telefon. Den där telefonen som står där, som utgör hela knutpunkten i hela sambandscentralen, den har du fått av mig. Men det hade ju sitt skäl. Det var nämligen så att jag kastade ut hans gamla telefon genom fönstret. Så att jag var tvungen att dra fram en ny. Ja, och det är tur att jag hade möjlighet att göra det då. Ja. Hur länge har ni känt varandra? Sen, jag har hållit bara polare sen i augusti när jag kommer från sjukhuset. Ja, sen 94 då? Polare alltså? Ja, men riktiga polare. Ja, riktiga polare. Men innan dess så hände det ju att Hogge till exempel och jag, vi var här några julafton och tittade på Kalanka och tog någon skinksmörgås och så där vidare. Men det var ju inte förrän jag flyttade in här då i detta område som jag personligen kallar för Malmhusen. För det är Malmvägen, jag kallar det för Malmhusen. Och ja, sen dess har jag varit dess polare faktiskt. Du har ett kort här. Ja, det är ju tidningsfoto från den här berömda kvällen. När jag var frisläppt. Jag kunde inte se någonting för det bara lyste blått överallt. Det var bara, alltså inte blister utan det var ett konstant. Vänta för helvete, det är jag. Jag har då två Explorer tror jag även och en Baileys. Och det är bara lösblått och jag skulle bara gå 2 meter. Jag bodde väg i väg med morfar, Stig Gustafsson i Rotebro, kattmorfar. Så det här, jag ser mer koncentrerad ut än jag var. För att i det här läget så såg jag ingenting. 1989 var året då den anonyme 41-åringen, senare 42-åringen, blev kändis. Christer Pettersson, tänka sig, Krille Pettersson, som växte upp bara ett par kvarter från mig i Solna. Riksbus är det? Det vet jag inte. Sveriges farligaste brottsling? Nej, Sveriges mest kända. Just det. Det är ju tvivelaktig merit. Pettersson har varit välkänd för polisen sedan barnsben. Han är dömd för över 50 brott. Han har suttit inne 17 av de senaste 30 åren. Han är dömd för egendomsbrott, våldsbrott och dråp. Hans föräldrar ställde alltid upp på honom. Nu gör han allt för att skydda sina systrar. Man ska säga något positivt om palmesnuten, alltså palmeträden, så skulle väl vara det då. På den punkten så gick de på min linje, för jag sa det i första minuten, i första förhöret, att vad ni gör, så jag, vad ni än gör, blanda inte in mina systrar, så jag. Blanda inte in dem, så jag. Och det gjorde de inte heller. Bollnäs nästa då? Ja. Ja, typ. Tabrellerna fick alltså först. Den lilla tjejen, hon kan behöva komma ut och resa också. Vad fan, sen har det hjälpt. Jag vet inte vad du säger det här, men... Jag får gå och säga som du vill. Vi ska gifta oss, Christer, ja. När då? Så fort jag får råd, såklart. Det är dagens sanning. Har han friat? Ja. Christer vet sitt värde. Han har tjänat mycket pengar på att ställa upp i tv och tidningar. Han har stundtals mycket höga omkostnader. Och pengarna måste ju in på ett eller annat sätt. Har du räknat ut någon gång hur mycket pengar har kommit över? Nej. Absolut inte. Jag vet bara hur mycket jag har bränt. Jag har bränt allt. De senaste 2 åren har jag bränt 700 000. Någonting sånt där. Jag ser det bara, vilka kraft du har satt i rörelsen. Ja, men jag menar allvar. Det gör du, va? Ja. Jag älskar dig i 10 års tid. Hallå, tjå.
10 år. Ja, det har jag gjort. Jag är ihop med Christer från den 1 december 1987 till 1907. Nej, vi var ihop 1 december till 6 december 1987. Ja. En månad var vi ihop. Och sen det sen jag älskar honom hela livet. Ja, jag älskar honom sen dess. Ja, sen är det ny tjänst för honom. Efter 3 timmar har vi kastat ut folk. Jag älskar honom sen dess. Men han har aldrig fattat det. Fatta? Nej, han har aldrig gjort det. Har jag inte? Nej, du har inte begripit det. Du har inte tagit det på allvar. Nej, men du har ju varit bortrest också mellan varmen. Nej, inte alltid. Inte alltid, men mellan varmen, sa jag. Ja, det är möjligt. Lilla skolpa. Var det skönt där bak? Ja. Kan inte ha det bättre. När ska bröllopet stå där då? Kanske redan på måndag. Jaha. Ja, då ser vi det och hugger till. Då ser vi det och hugger till. Ja. Stefan, det är... Var ska ni gifta er någonstans då? Sankt Erikskyrkan. Det är min fasta också. Ja. Har du pratat med någon präst ändå, Christer? Nej, du. Jag vill att allt ska komma i ro. Hon har sagt så här att jag tror inte på Gud. Nej, men då sa jag att det finns ju ingen anledning att gifta sig för Herren här nu. Nej, men nu tror jag på Gud nu. Ja, då säger hon så här, jag omvänder, jag tror på Gud. Så. Det här är Östervägen i Solna, strax bakom Råsunda fotbollsstadion. Christer är född i hemmet, förlöst av en granne som var barnmorska. Hans pappa var kamrer och hans mamma hade varit säkerhetsvakt på NK. Ja, här är det likt. Berg brukar de inte flytta så ofta, men... När jag var riktigt liten där uppe vid det där svarta berget, då hade jag också en väldigt stor tur i mitt liv. För jag hade av min mamma fått en... Det var vinter, det var mycket snö. Det var jag och Benny Gustafsson som var där uppe och lekte. Och tur som var att det var mycket snö. För att jag hade fått en lappmössa av min mamma med en stor tofs på. Jag glömmer det, jag kommer ihåg det tydligt när jag står här nu. Jag var uppe på berget där. Och sen ramlade och kanade jag baklänges. Rätt ner på tofsen. I fritt fall. Men det var mycket snö emellan. Jag bröt inte nacken eller någonting. Men om det var skämtsamt sagt då, om det var därför jag blev så benägen på att skälla plånböcker, det vet man ju inte. Det får man väl aldrig veta. Men faktum är att det var just här. Ja, ingen skugga över AIK, men här stod jag då och eldade upp innehållet i plånböckerna. Sina första skolår gick Christer i Hagalunds folkskola. Och det var vid den tiden han fick kontakt med polisen för första gången. Han hade stulit plånböcker från bland annat badgäster på Solnabadet. Jag hade dubbeltimme i slöjd. Alla unga var ute på hela Hagalunds skolgård. Och rätt var det så stannade en svart bil. Och utkliver dåvarande polismannen Massa Lind. Och en polissyster. Och alla ungar i hela Hagalunds plugg, de kände ju till honom för han ägnade så mycket åt ungdomsidrott och så där vidare. Undrar, vad gör de här? Jag var den enda på Hagalunds skolgård som visste vad de gjorde här. De gick in i slöjdsalen. Alla ungarna tittade. Jag stod och försökte hålla färgen så länge det gick, men det var ju döfett. För slöjdläraren kom ut, Christer. Kom hit. Jag gick in där och då hade mitt förflutna hunnit ikapp mig. Och som sagt, var varenda unge här stod med näsorna tryckta mot rutorna. Det var större rutor då. Oh. Ja. Sagt, ja. Det glömmer man inte i brådrasket.